Tjena allihopa, det här är Sungen. Och du lyssnar på Alex Room Service. Jag tror det ska handla om kiss idag. Nu kör vi. Påskhöna, kära små kantareller och välkomna tillbaka till Alex Room Service. Idag ska vi på utflykt, jag ska strax berätta lite vad det handlar om. Men först så kommer vi att gå in i en liten reklamfilm. Och för alla er som, alla som tycker att det är jobbigt med reklamfilm så får ni spola fram lite och kanske hamna någonstans där det inte är reklam. Jag vill nämligen berätta att jag tryckte ju upp några tröjor som ni kanske minns och de sålde slut direkt. Så jag gjorde en liten run till för de som blev utan. De har fastnat på Arlanda förvisso och varit där en vecka men de är väl på väg strax. Och jag har ju bara gått ut med det här på Facebook men om det är någon som inte använder sig av sociala medier så får ni leta ut mig på något annat sätt. Jag finns ju på hela internet. Och hör av er så kanske där är någon kvar. Det var ingen stor runda och det var absolut bara tänkt egentligen för de som blev utan. För jag tycker det är synd att det var så nära att jag fyllde den kvoten som jag faktiskt beställde och då är det taskigt mot de där stackars 10 eller 8 som stod utanför listan så jag gjorde några extra. Så hör av er om ni vill, om ni är intresserade av en tröja som ni sen kan gå runt på stranden i. Endast iförd den tröjan, ingenting annat. Så, så, så får ni ta hand om böterna själv sen. Men mycket roligare är att Partners in Crime, det vill säga jag och Karl vi ska ju släppa en bok som handlar om Kiss, eventuellt. Bland annat. Och den kommer i höst och så vidare. Men min fantastiska svåger Mikael Jondalen, Blunderhead på internet, som har gjort min profilbild där jag är en soloskiva. Och han har även gjort en likadan till Carl för många år sedan. Han har gjort en design till oss som vi har kört upp på tröja. Eftersom platt, boken går i Hot in the Shade-tema, lite med Paul och Gene från Rise to It videon så har, och vi kommer att ha, ha solglasögon på oss på baksidan. Ja, det är så roligt alltihopa. Så, kommer, så finns det en tröja nu med ett litet sphinx tema eh, som man kan beställa av Carl. Det är han som har hand om detta eftersom han är the brain. Så ni får leta upp honom på sociala medier om ni vill se hur den ser ut. Och eh, eventuellt iklä er en sådan. Företrädelsevis då inte samtidigt som ni använder er av roomservicetröjan, för det kan bli varmt. Men det bestämmer ni själva. Jag lägger inte några värderingar i det. Jag försöker inte bestämma er, er åt er, utan ni ska bestämma er själva åt vem ni känner för att vara den dagen. Det var trevligt sist, pratade lite om killers och partners in crime. Och jag tänker göra en liten, liten retraction här eftersom min vän Andreas Carlsson hörde av sig och han nu hörde bestämt och tydligt att Paul hade lagt på en ny sång på den här Creatures-versionen av Partners in Crime och så diskuterar vi detta lite fram och tillbaka. Sen gjorde jag en så kallad brasiliansk höna där jag mixade låtmaterialet själv. Det här låter märkligt för jag har ju inte tillgång till råmaterialet då. Men jag gjorde helt enkelt så att jag lade den ena versionen i vänster och den ena versionen i höger och synkade upp dem, för de går faktiskt inte exakt lika fort utan den ena är lite pitchad lite annorlunda. Men jag gjorde detta i alla fall och lo and behold, jag, jag säger inte att hela sången är omgjord för det tror jag inte, men jag hör när man kör det samtidigt att nog attans är där ett par strofer han har sjungit om. Och där är bland annat någon liten sån, Ja, nu tar jag det fritt ur luften, han säger nog inte så här men, oh, oh, hey eller woohoo. Oh. Något annat träslag om man har lust. Eh, så att, ja absolut, där är, där är en nypålagd sång vill jag ha sagt. Eh, jag är inte du är huvudet på det sättet. Och det, det är lite det som detta avsnittet kommer att handla om också. Eh, men det kommer vi till strax. Så, men så har jag sagt det, att, jag tycker fortfarande det är skitcoolt att de gjorde en creatures-version. Och att den dök ut på single b sidor och på alla möjliga knepiga promo-ställen. Men jag kan inte, sådär. Jag, jag tar inte gift på exakt hur det gick till. Och det, det tror jag nog jag sa i förra avsnittet också. För jag har ju inte tillgång till mastertyperna. Om någon har tillgång till mastertyperna, eh, ring mig. Så, så kommer vi överens om någonting, jag har släktingar som jag inte behöver som jag kan skicka. Så, så, så löser vi det. Det, det. det är viktigt. Det är mycket viktigt. Och så en liten, det är inte tråkig grej egentligen, för jag bryr mig inte om det, men jag vill ändå, det tål tydligen att luftas igen. Jag har sagt det förr, jag säger det igen, de sociala medierna jag använder mig av är för mitt eget höga nöjes skull och framförallt så är Alex Room Service Facebook, det är vårt andningshål i den här knepiga världen som vi lever i. Och, och i det andningshålet så finns det verkligen inte plats för eh, nedsättande kommentarer eller eh, skämt om eh, Paul och Jeans eh, judiska påbrå och så vidare. Det finns verkligen inte plats för det. Och jag har ju varit extremt tydlig med det här att jag är en diktator i detta. Jag bestämmer själv vad som får finnas där och inte. Och nu blev jag faktiskt kallad diktator av en kille som säger sig lyssna på podden och det gör han säkert. Men han hade inte riktigt uppfattat att det är jag som bestämmer. Jag la ju ut, det var väl där i samband med Tokyo Giget i april, att det var det jubileum på Tokyo 88 jag älskar ju verkligen crazy nights-perioden mer än livet självt, som ni alla vet. Och de flesta var trevliga och tyckte oh, det här var skitfräckt och många sa ingenting alls och det är helt okej. Okay. Och vad man tycker och hur man är, det intresserar mig faktiskt fruktansvärt lite. Vad man tycker, vad du tycker och vad du gör och vad du röstar på, det intresserar mig verkligen inte alls. Men, när man uttrycker en extremt negativ kommentar om Tokyo 88, som uppenbarligen jag och många med mig, älskar och sen blir sur för att jag tar bort den. När jag då uttryckligen har sagt tidigare att det passar sig inte här, du får tycka vad du vill, skriv det på din egen Facebooksida, men du är inte välkommen med de åsikterna här. När, när, när man då tar till ordet, jaha det är som Nordkorea det här, du är en riktig diktator. Absolut! Har du inte förstått det innan? För då är det nog faktiskt dags att du börjar lyssna på vad det jag säger i podden också, innan du eh, kommenterar. Men då vet ni det allihopa, jag är en väldig härskare och diktator på min Facebook-sida. och så är ni det på era och så är vi alla jättelyckliga. Och inga Tommy Thayer-hatskämt och inga judeskämt om någon Bruce eller Paul har faktiskt varit detta en gång och jag tog fruktansvärt illa vid mig och blockade den personen så in i helvete, jag tror inte ens han får gå in på Coop längre. Hoppas jag. Men i övrigt så är det ju faktiskt, vi har ju otroligt trevligt och roligt och, och skoj och jag känner verkligen att min lilla Facebook-sida fyller en liten funktion. För går man in på många andra så är det jävligt mycket lättklädda brudar som håller upp plattor och det är jävligt mycket skämt om värdelösa grejer och sånt. Och det är helt okej okay för de som tycker det är okej. Okay. Jag bryr mig inte om de sidorna, jag väljer bara att avfölja dem. Men den Följer man min och är aktiv på min så får man acceptera att här har vi roligt. Och vi har roligt tillsammans. Det låter som jag gör reklam för biblioteket nu när jag känner, när jag pratar. Nåväl, det var det. Eh, reklamfilmen är slut nu så ni som har spolat kan, Nej, det här var kanske inte reklam, det var mer ett sånt här, anslagstavlan, glöm inte att lämna in deklarationen. Eh, ni som har spolat kan ju sluta spola här. Eh, jag väntar. Så, då är väl alla tillbaka. Och idag så ska vi på utflykt. Och nu, jag har ju peggat upp för detta lite. Jag är extremt nöjd med detta ordval. Och jag ska förklara det strax. Jag har ju, som, som många av er vet, speciellt de som känner mig personligen, så, så är ju Kiss absolut min favoritprinsesstårta. Men det finns massor av tårtor och bakelser i, i, i världen. Som jag också älskar. Och personer har ju genom åren bett mig prata om någonting annat. Jag har ju känt lite sådär att, jag vet inte, jag är nöjd med min lilla, min lilla hörna på internet där jag kan plocka fram en låt från 74 och prata om hur många gånger de körde den och sådär. Jag tycker det är vansinnigt roligt och jag tycker det är sinnessjukt och vansinnigt roligt att någon annan lyssnar på det och tycker det är kul att lyssna på. Men därifrån till att ge mig in i andra bands sfärer det, det, det har varit en liten tröskel, eftersom jag gärna pratar om det med arbetskamrater och släktingar och vänner, men vad ska man säga? Jag jag, ibland känner, jag har ju absolut jag vet ju till exempel ingenting om ACDC. Jag skulle ju inte kunna räkna upp alla medlemmarna om någon frågar mig. Jag har aldrig hört en skiva. Däremot vet jag en jävligt massa grejer om en massa andra band. Och så tänkte jag, men ska man göra någonting? Nej, jag bryr mig inte om att göra några sådana här. Nu ska vi minsann ta tempen på Iron Maiden och låten The Dualists. Vem producerar? Vem bryr sig? Det är många som gör. Och det, då överlåter jag det åt till exempel maiden och diskuterar det. Men om jag skulle prata om till exempel Iron Maiden så får det ju bli mitt Iron Maiden och varför jag överhuvudtaget pratar om det. Och det är därför, det, det var en lång pengning detta, jag, jag, jag har pratat en kvart redan utan att ha kommit någonstans, men det är väl som vanligt. Um, och därför så kommer jag idag att lansera det som jag väljer att kalla på utflykt alla avsnitt som inte handlar om Kiss, det kommer inte bli hur många som helst för det är Kiss jag vill prata om oftast, men ibland så kommer den här lilla känslan av någonting annat. Alla de avsnitten kommer att ha samlingsnamnet på utflykt, just därför att de rätt trogna Alex Room Service fansen som inte vill höra om något annat, de kan skippa och lyssna och de kan välja bort alla avsnitt som heter på utflykt eh, ur sina spellistor eller, eller brända skivor eller kassettband eller tryckta vinylplattor, vilket ju är en otroligt frestande tanke. Alex Room Service Greatest Hits på en dubbelvinyl med pappersinstick som slag. Eh, ni kan välja att eh, strunta jag lyssnar. lyssna, för heter avsnittet på utflykt så kommer i avsnittets innehåll inte att uh, handla om Kiss i samma utsträckning. Nu kommer det att handla om Kiss ändå, garanterat. Jag har ju ingen aning, jag vet ju inte ens vad jag, jag ska börja riktigt idag med min första på utflykt. Uh, jag är övertygad om att det kommer att handla om Kiss ändå, men det kommer inte att handla om Kiss. Det avsnittet kommer inte att behandla en Kiss-detalj, eller ett kiss eller en kiss eller en kiss eller något annat med Kiss. Uh, på samma sätt som det brukar, utan det kommer att handla om någon annan artist. Och för er som då redan har klickat igång det här avsnittet och undrar vad fan det är vi ska lyssna på idag så heter ju detta avsnittet På utflykt med Mrs Axelrods elever. Redan där så gissar jag att åtminstone ett par av er, ursäkta jag fick en groda i halsen. Jag gissar att ett par av er faktiskt redan har plockat upp vad det kommer att handla om men för den som inte riktigt vet det så ska vi alltså vi ska alltså fundera lite kring Alice Cooper idag. Mrs Axelrod var läraren som eleverna hade i skolan där de gick. Jag vet inte så vansinnigt mycket om det här, men jag vet ju att de pratar om henne på skivan Schools out, när Alice Cooper var ett band och inte en artist. Då nämner de Mrs Axelrod, eller Miss Axelrod. Det ska jag kolla innan jag döper avsnittet. Faktiskt. Så att ni som, jag har nog sagt Mrs Axelrod här. Men jag tror det är Miss nu för det passar bättre in i... i ja ja, det, det märker ni när ni ser vad avsnittet heter. Och jag tänkte jag ska försöka ha en ingång till just Alice Cooper som betyder väldigt mycket för mig. Han är en av artisterna jag har intatuerad. Och då har jag inte Alice Coopers namn eller någon bild eller så, utan jag har... Jag träffade honom 2011 i London. Och fick honom att skriva till mig lite så... Som man skriver lite eh, kladdigt, Steven was here. Och så kladdade han sin sminkning under till, Det fick honom att göra och det har jag tatuerat in. Så att den som sen karvar upp mig på produktionsbordet eh, kommer att se på min högra axel att någon har typ karvat in Stephen was here och så är det en märklig, två märkliga svarta bläckplumpar under till. Det är mitt lilla skämt till den framtida obducenten, så varsågod om du lyssnar på den här podden så vet du nu varför jag ser ut som jag gör. Nåväl, no, well, eh, jag tänkte ingången till Alice Cooper skulle vara förändring, därför att är det någonting som gör oss människor väldigt, som gör det väldigt roligt att vara människa i alla fall för mig, så är det att man kan förändras, att man kan ändra sig och att man inte måste vara samma och gå på instinkt. Nu gör vi till stor del det ändå men vi kan i alla fall vara medvetna om det och vi kan välja bort det. Och det är jag väldigt förtjust i. Och inget, ingen av mina artister tror jag är tydligare i det, i, i hur jag har förändrat min syn än just Alice Cooper som han är ju inne på sitt 53 år som artist nu väl. 67 får man väl säga är det första aktiva året. 66, 67, ja, det är svårt det där, vi var ju inte riktigt med och vi har ju inte fasta datum från att de här tonåringarna började repa och så vidare. Det kanske någon har. Men 53 år, det är mer än ett halvt sekel han har varit aktiv artist med endast, får vi väl säga, endast ett avbrott. Och knappt det, för till och med när han låg på avgiftningen där tidigt 80-tal så, så gjorde han ju lite film och lite soundtracklåtar. Så att det, har ju, det är ju egentligen en enda lång stig, även om den inte har vandrats lika aktivt alla år. Men man kan väl säga att sen 90-talet, sen det inte blev någon turné på The Last Temptation 94, så har han ju ändå turnerat varje år sedan dess om vi räknar på det. Och det är ju helt fantastiskt. Och innan dess var det också varje år, förutom 92, 93, 94, men det var ju där all musik förändrades, eller inte musiken, men världen, musikvärlden förändrades. Vilket ni kan läsa om i kommande Kissbok som heter Partners in Crime, volym 2, The Return of the Partners. Det heter inte The Return of the Partners. Men vad är det jag vill säga med Alice? Jo, jag var, ska vi säga här, jag läste ju tidningen Okej, okay. jag såg bilderna på Anders Tengner med Alice Cooper i psykohuset och det här var väl på antingen var det constrictor en Constrictor-tiden eller så var det Race Your Fist. Jag tror det var Constrictor för det var väl när Alice kom tillbaka 86 eller någonting. Och så släpptes den låt som hette He's Back. Jag fick ju inte se fredagen den 13 :06, Vilket gjorde det så mycket mer spännande att jag, när jag faktiskt såg den eftersom jag var ju det måste ha varit 10 år då, när den kom som... Den, jag var 9 när den släpptes, jag var väl 10 när jag såg den då. Eftersom jag började titta på skräckfilm ganska tidigt utan att morsan visste det. Morsan visste en film för den hade jag sanktionerad. Jag fick se Elm Street 1 när den hade haft hygligt premiär typ 84, kanske 85 tidigt. Och min kusin var med och skulle berätta för mig när jag inte fick titta, för jag ville så gärna se den. Och sen kunde jag inte sova på flera år, det var jätteroligt. Men i alla fall, det var där då jag började samla filmer också. Och då började man ju till slut fatta att hyrfilmerna i Sverige var klippta och då skulle man ha dem oklippta. Och det var cypern Eller workprints, fast det visste man inte vad det var då. Och just eh, fredagen 13.6 fick jag tag i ganska tidigt som en sån här workprint. Så att det är fortfarande den känslan jag har av den filmen. Det är en sån här riktigt, riktigt usel VHS-kopia. Och jag har sparat workprinten på både 4 och 6 och tittar på dem ibland för att de, de, de har en helt annan stämning, det finns något mycket mer magiskt i att titta på dem i den kvaliteten för mig, än att titta på dem i kristallklar blu-ray kvalitet. De är ju inte riktigt gjorda för att synas i sömmarna, eftersom effekterna är tämligen taffliga emellanåt. Men det är, ju, det är ju de bästa filmerna som finns å andra sidan. Men i alla fall så såg jag filmen och hörde låten. Jag, minns, jag lyssnar ju inte på radio, många av er är ju uppvuxna med rockbox och annat kul. Jag lyssnar uteslutande på Svensktoppen om jag lyssnar på radio, vilket jag nästan aldrig gjorde. Mina enda minne av radio är Svensktoppen och Sparvöga och Joey Killer. Jag lyssnar på annat, men jag fick tag i His Back på något sätt och det var ju kul. Det var en skitbra låt av en artist som verkar ha med skräckfilm att göra. Och det var jätteroligt och sen släppte jag det och brydde mig inte ett endaste skvatt för en typ 87, 88 någonstans, för då släpptes Razor Fist and Yell och så lyssnade jag, av någon anledning, jag tror det kan ha varit min skolkamrat Jimmy som, som hade den plattan. Och eh, då, han spelade av den till mig, eller jag fick lyssna på den hos honom eh, runt 88 där och jag tycker ja men det här var ju det var ju bra, Rock Freedom var ju en skitbra låt. Eh, Prince of Darkness tyckte jag om redan då. Jag fattade inte Gail och så vidare. Och sen, hade, där någonstans hade jag hört om att det fanns hits. Jag hade säkert hört Schools out någonstans, någon gång. Jag har inte riktigt fattat att det är det samma artist som har gjort den här He's back. Ja, ja, det var ju kul. Så spolar vi fram till just 88... Ja, men det är ju 88, men det är ju klart det Nu fattar jag Jag, jag, jag hittar skeendet i huvudet här. För det var samma Jimmy, hans låtsapappa, gjorde en videokassett till mig där han spelade in Kiss Animalize Live. Och det var 88. Och... Eller 87? 88. Och så frågade han om jag ville ha någonting annat, för då var ju 90 minuter kvar på bandet. Så sa jag, vad har du? Så sa han, jag har Alice Cooper, Welcome to My Nightmare live. Tänkte jag tänkte, det lät ju fräckt, Welcome to My Nightmare. Något fräckare än så har jag aldrig hört. Tänk, då måste man ju få se det där med halshuggningen som jag hade läst om, eh, antagligen i tidningen Okej, okay, men kan ha varit någon annanstans. Eh, det måste jag få se, absolut. Och så gjorde han en kopia på den också som låg efter Kiss. Och så tittar jag på Kiss 290 gånger ungefär och sen tänkte jag nu får jag att titta på det där Alice Cooper också. Och jag fattar ingenting. För de av er som då inte vet vad Welcome to My Nightmare är, så är för det första är en skiva som kom 1975, en slags temaskiva. Det är den första skivan med Alice Cooper som artist, efter att bandet Alice Cooper hade splittrats ett knappt år innan. Och... 1975 gjorde Alice en turné på den plattan, där han spelade i princip hela rakt av, det var väl bara The Awakening han inte körde. Va? Och, och in mellan då, i början av konserten så blandade han in några äldre låtar, några hits, uh, I'm 18, No more Mr. Nice Guy, Billion Dollar Babies är det väl, är det fler. För sen kom ju Schools out i slutet också, så han körde inte sådär vansinnigt mycket gammalt material. Men han körde några från bandtiden. Men det viktigaste fokuset det var Welcome to My Nightmare-plattan, för det, och han gjorde en jättestor teatralisk show av detta. Och där satt jag tio år, och det enda jag ville höra egentligen på riktigt, det var He's Back, men den var ju inte med, och det visste jag, så du med hud var ju inte. Men jag ville säga Halshugningen och det kom ingen. Besvikelsen var så monumental. Men, någonting var det. Jag vet inte vad det var. Den var ju lite skräckfilmig. För det första såg den ju inte alls ut som Kiss animalized live, där man ser publiken hela tiden och eh, där man liksom, man, det är helt uppenbart att det är en konsert. Det här ser ju mer ut som en slags teatershow. Och det är mycket mörkare, Kiss Animalize är ju ljus, det är väldigt, fokuset är på ljus, man ska se alla detaljer. Här är det väldigt mycket som händer i bakgrunden, Det är nästan som spöke som springer omkring på scenen och skelett och, och dansare och en säng som ser jävligt otäck ut, Men vad, och så är det något, två slags toron på sidorna och någon stor jävla lekbalja som man kastar svärd i. Så mycket konstigt, så någonting bara är det här mer en skräckteater, eller är det en konsert, eller vad är det för något? Så jag tittade ju. Och jag tittade igen och jag tittade igen och jag spolade alltid när man kom till det tråkiga partiet, vilket är the Black Widow med instrumentalpartiet när de jammar lite, gitarristerna. Ett av favoritpartierna i showen idag, men då när man var tio år så var det verkligen inte det jag ville se. Jag ville ju se Alice, jag ville ju se den här märkliga människan springer runt i sin röda byxdress som var trasig och jagar demoner. För jag fattar ju där någonstans att jag ska nog inte helt döma ut honom, av, alltså dö, döma honom bara efter his back, utan här är nog lite mer gömt här bakom. Jag fattar det inte riktigt men något nå, coolt är det. Och sen hände två saker som vände upp och ner på precis allting. Och det ena var att 1989 så släppte han Poison. Och en bättre låt hade jag aldrig i mitt liv hört från ett band som inte var kist. Men Det fattar ni, det behöver jag inte säga. Men jag hade aldrig hört en bättre låt av någon artist någonsin. Jag vet inte hur många miljoner gånger jag har hört den låten, för det måste fan vara miljoner nu. Och jag kan säga, jag ryser fortfarande över armarna på studioversionen. Och jag blev lika glad varje gång när man går och ser Alice live idag. Så är det ju tre stora jubel på konserten. Det är ett när konserten börjar, men dock, man kan ju spela vilken låt som helst som första låt. Vilket ju Iron Maiden gjorde smärtsamt tydligt när de öppnade med ett intro på tio minuter. När de körde Final Frontier-turnén 2011 eller vad fan det var. Och så öppnade de med den vansinnigt tradiga låten som var först där, Som jag inte ens, var det Eldorado eller nåt sånt. Ja, det var en jävla tradig låt och det här jättejublet kom till den ändå. Men det la sig ganska fort. Skit i det. Är ett, första jublet på Alice konsert när han går på scenen. Och sen är det långfärdsväntan mot Poison. Oavsett när den kommer. Och det jublet som kommer fortfarande när den kommer, det är fan oslagbart. Och sen kommer det ett jubel när det är school's out för då kan alla sjunga med och spräcka ballonger. Men jag, jag njuter inte lika mycket av Poison idag live eftersom eh, det, ja, den låter inte lika bra och så bla bla, bla det har väl, Den har egentligen aldrig låtit särskilt bra live. Men jag njuter av att folk njuter av den. Och jag får ju alltid mina grejer. Jag är ju världsbäst på att gräva i låtlistorna så jag får ju alltid en låt eller två eller som sist sju som jag inte har hört innan och som jag måste spela här till. Så att han har, för Poison är ju den enskilde låten som gjorde att han faktiskt har en karriär 2020. Det, det går inte att komma förbi, hur rätt trogen Alice man än är, att hade han inte fått Poison som världshitten 89 så är det fan fullt möjligt att uh, karriären hade tagit slut där. För bara några år efter så dog ju alla gamla gubbars karriärer. Men i alla fall, jag hörde Poison och jag blev golvad och jag älskade det och Strax efter det lärde jag känna en människa som heter Peter Nilsson och bosatte mig i princip hos honom och blev då, då fick jag lära mig mycket om Alice Cooper för han, han älskade Alice Cooper, allt han hade gjort och hade alla skivorna. Och jag lyssnade och vi tittade på videos och ja... Alice var coolt helt enkelt. Sen tog en av mina klasskamrater över den facklan lite, för Kiss var ju ändå viktigast och 89-90 sen var det Hot In The Shade som gällde och kom en massa botlägg så jag fokuserade på det. Så en skolkamrat till mig som hette Magnus, eller han heter väl det gissar jag, men han kallades inte för det längre. Eller då, ens då. Örni han samlade på sig en massa Alice Cooper-skivor och vi satt och spelade Nintendo, Super Nintendo, först vanligt Nintendo sen Super Nintendo och så satt vi och lyssnade på Alice Cooper-skivor. Vilket idag är anledningen till att jag kan alla de här jäkla skivorna, för de gick hela tiden. Vi lyssnade igenom plattorna utan urskiljning, utan att välja låtar. Vi lyssnade och lyssnade och lyssnade. Så att de sitter ju liksom allihopa, alla styrplattorna fram till och med. Ja, Trash blir det Trash som jag fortfarande tycker är en vansinnigt bra skiva. Jag, jag har lite svårt att förstå varför den är så hatad av en massa fans. Men det, återigen, det, handlar väl om nostalgi. Jag var ju 12 när den kom och jag lyssnade ihjäl mig på den. Jag tyckte att “This Maniacs In Love With You” var en värdelös låt, det gör jag inte idag. Men i övrigt så, jag menar, den är ju hur bra som helst. Men det är väl för att den är lättillgänglig också. Den var lätt när man var 12, mycket, mycket svårare att ta till sig Pretty's For You” när man är 12, än att ta till sig uh, “Trash”. Men det var ju porten, och det måste man ju älska den för. Alltså, jag vet jag kan inte komma förbi det. Varje gång jag lyssnar på den plattan blir jag lycklig. Och när jag blir lycklig så blir jag glad. Och blir jag glad så är det där jag vill vara. Alla andra känslor vill jag inte ha. I alla fall, Örni och jag vill lyssna ihjäl oss på de här Cooper-plattorna. Och sen skedde en, en väldigt, väldigt bra grej. Inne på Köpenhamns Tivoli hade de för sådana här, ni vet man sätter pengar på jul... Jag vill här, sätta 10 kronor på nummer 4, 10 kronor på nummer 17 och så hoppas man att man ska vinna något jäkla choklad. Då hade de två sådana hjul, ett precis vid ingången och ett längre in där man kunde vinna skivor. Så var jag inne med min familj och min kompis familj, min kompis Magnus, en annan Magnus. Vi var inne tillsammans där på tivoli och och jag satte en peng på det första hjulet. Och då lyckades jag få för då, då, då finns det olika hyllor, hylla 1, 2, 3, 4 eller 7 eller så. Eh, Och det fanns singlar på hylla 1 och det fanns kassetter på hylla 2 och CD-skivor på hylla 3 och vinylskivor på hylla 4. Och det här var våren 92. Eller sommaren. Och då, eh, då satte jag en 20 eller något. Eh, och det gjorde Magnus också. Och då, fick jag, då vann jag. Och då fick jag möjligheten, välj vad du vill från vilken hylla som helst. Och det var ju sinnessjukt. Eh, och jävligt coolt. Så jag bara wow, fräckt! Så då tittade jag runt och då såg jag uppe på en hörna eller på en hylla där det fanns Iron Maidens nya platta, uh, Fear of the Dark. Ja då tar jag den, jag visst, sa dansken på sin bästa danska och så fick jag Iron Maidens Fear of the Dark. Och min, uh, min vän Magnus bara, vad fan, den vill jag ha! Så gick vi en runda uh, inne på tivoli och åkte lite grejer och uh, sen kom vi till det andra hjulet och så satte vi lite pengar igen. Jag satte en tjuga. Välj vad du vill i hela ståndet en gång till, då trodde jag fan att jag skulle slå ihjäl mig, min polare där. Så jag bara, ja, men vad ska jag ha nu? Titta, där står ju Kiss Revenge på LP. Har den kommit på LP? För jag hade ju köpt CD när den kom såklart. Ja men då tar jag Kiss Revenge på LP där. Så gjorde jag det, så jag gick hem därifrån med Kiss, originalpressen på Revenge, Hollandspress och Iron Maidens nya platta Fear of the Dark. Jag lyssnade på den Maiden-plattan ett par gånger men jag tyckte väl den var så där. hitsen är ju skitbra. Fray to shoot strangers, be quick or be dead och äh, titelspåret är ju bra. Uh, Likaså uh, Wasting Love och... jag egentligen är det väl bra Men jag tycker inte ens att From here to eternity är särskilt bra. Uh, men efter någon månad så sa jag till min, uh, den här an, den kompisen Magnus då, som var med inne på Tivoli, som också lyssnade lite på Alice Cooper, han, hade, han gillade Trash uh, och He's Stupid och hade köpt på sig 6-7 LP-skivor, blandade från karriären. Så sa jag att du kan ta den plattan om jag får dina Alice Cooper-vinyler. Och helt plötsligt satt jag där med Killer, jag minns speciellt att Billiandoll och Babys-plattan var med, och Killer var med. Kan ha varit att Hey Stupid var med också. Och kanske två till, för han ville ha den plattan han hade slutat att lyssna på Alice igen. Så han blev glad, och jag blev glad, och jag började då samla lite Alice själv. För jag hade fattat någonstans där tidigt 90-tal hade jag fattat att där, där finns mer, jag, där, det är någonting i detta som jag inte kommer undan. Jag kan gömma mig bakom Kiss hur mycket jag vill men det finns annat i, i världen också. Och det har aldrig blivit tydligare än året efter när Mariah Carey släppte sin Music Box-platta och det ingick verkligen inte i min umgängesfär att lyssna på Mariah Carey. Så jag lyssnade bara på den när syran inte var hemma för hon köpte den. Men bara något år efter det så slutar jag verkligen bry mig och, och sen dess så har jag ju endast lyssnat på det jag tycker är bra. Vilket betyder att jag har samtliga skivor av eh, Ola Ström och Per Dunse. de som under ett kort tid på 80-talet kallar sig för solstolarna, men även Toffelhjältarna och så vidare. Men samtidigt har jag då aldrig eh, lyssnat på eller hört en hel skiva med AC DC som jag inte tycker är bra. Och det är kom för att jag jag lyssnade då på sånt som gör mig glad och lycklig. Men jag fattade ju att det var någonting med Alice och alla stenar och grisar föll i rätt konklav när skivan The Last Temptation släpptes. Då var det som att då hade, då hade jag på något sätt pegat upp för mig själv att nu fattar du väl ändå. Det är den här inre dialogen ibland som jag funderar så mycket på. Varför tycker jag så här egentligen? För det, det fascinerar mig oerhört. Och det, jag märker att det är jävligt många människor, de allra flesta, som aldrig ställer sig den frågan om någonting. Men jag gör det, och jag gör det ofta, och jag omprövar därför ofta mina beslut. Det är faktiskt, alltså, det är väldigt nära vänner och släktingar som ibland bara skulle behöva ta ett steg tillbaka och jag behöver inte tycka detta. Jag kan bara skita i det, eller jag kanske till och med kan tycka någonting annat. Och det var någonting sånt jag gjorde, för när Alice släppte The Last Temptation så brast fördämningarna och jag har aldrig blickat tillbaka sen dess. Jag köpte skivan nere på Söder-CD, det var ju en sån här kombopack som är kul när det händer, men värdelöst när man ska ha det i sin hylla. I samband med The Last Temptation släpptes även en serietidning i tre delar och sen samlade man ihop det och släppte det i en samlingsvolym. Och detta fick man, då fick man skivan i sitt vanliga Jewel case tillsammans med serietidningen i en plastficka. Och det här har aldrig fått plats någonstans. Det ser så konstigt ut att ha i CD-hyllan, det ser så konstigt ut att ha i andra hyllor. Jag är ju lite så, jag har ju lite, lite svårt för saker som sticker ut. Jag vill ju gärna det ska vara, följa liksom lite strömlinje. Ja, jag tycker inte om för stora boxar, för små boxar. Jag hade länge problem med en utgåva av Fishs skiva Sunsets on Empire som jag hade i en den första deluxe som kom när plattan kom, Det var det en, en lite större kartong än, eh, än den eh, vanliga jewel -casen. Och den har alltid varit, den har alltid stört mig. Den sticker upp 3 millimeter. Så jag sålde den här om året och köpte hans nya deluxe som är i normalt CD-format. Och det var som en sten som lättade från hjärtat. Det, det, det där kan jag ju säkert börja googla på och få diagnoser om. Men så är det. Jag, jag, hela mitt liv är som en Tetris, det ska passa in. Det var bra, mitt liv är som Tetris. Ja, ja, det är ju sanning. Det ska passa in. Därför är jag ganska bra, inbillar jag mig, på när vi flyttar och sådär. För jag packar ju lådorna extremt välpackade, inte för fulla och inte för tunga, utan välpackade. Och jag kan packa bilar väldigt snyggt och sådär och få in ganska mycket därför att jag fyller ut minsta kvadratcentimeter. Så att man inte kör i onödan och så vidare. Nu flyttar jag ju inte själv längre, jag an, anlitar folk till det. Men om jag hade flyttat själv så, så hade jag gjort så. Um, och just Alice då har ju varit... Uh, det var ju där att, för, att fördämningen brast berodde på dels att jag blev lite äldre. Men dels att The Last Temptation kom och den tilltalade mig något oerhört. Så när jag satt där och, och lyssnade och serietidningen är ju vansinnigt snygg, framförallt är den stämningsfull. Och så där i efterhand nu, jag, jag drar ju paralleller mellan den och Welcome to My Nightmare och filmen Halloween från 78. Det är samma stämning, det är samma det här, som jag, jag gjorde väl ett avsnitt om 78, gjorde jag inte det? Uh, att jag ofta ser den här lille killen uh, i 10-årsåldern med sina 78-kläder som har kissaffischer och så är det höst och så är det halloweenfilm. Jag vet inte. Och Last Temptation gjorde det för mig, den skivan. Nu skulle det då bli en supervärldsturné uh, och det skulle bli hur stort som helst. Problemet var att världen inte accepterade det. Så det blev ingenting istället. Och det är kanske en av de största sorgerna egentligen. Man ska inte sörja det som har varit, man ska glädjas åt det som var. Men idéerna för The Last Temptation var så jävla häftiga och det kunde blivit så jäkla coolt att se live. Vi fick ju ett, ett brottstycke av det. När när han kom hit på sent 90-tal, för då körde han ändå, och vi fick väl tre låtar va? Nothing's free, Cleansed by Fire. Fyra! Fyra låtar fick vi. Och då, då använde han ju sig av kläder och eventuellt lite scenografi som säkert hade varit tänkt till The Last Temptation. Som är. Jag ringde ju in, jag vet inte om ni kommer ihåg, det fanns ett program på SAT-TV som hette Metalljournalen 94. Och för det första kom Alice Cooper till Köpenhamn, han var i Köpenhamn i mars tror jag, och signerade skivor i en affär som hette HMV. Det var första gången jag träffade Alice, jag hade bara The Last Temptation-skivan med mig. Och fick den signerad, men, och för man fick bara en grej signerad, men sen så kom det ju andra, sen tog kön slut så jag gick om i kön och hade med, då tog jag några av min polares skivor, han hade med sig många. Så vi fick alla plattorna signade till slut och så vidare, det var jävligt kul. Och bara dagen eller dagarna efter så var Alice i Stockholm och gjorde promotion för Last Temptation. och då kunde man ringa in och ställa en fråga och då gjorde jag det. Ringde in och frågade om vi dels kunde förvänta oss eh, den storslagna Alice Cooper-showen med halshuggning. Det där var fortfarande en grej för mig tydligen. Vilket han svarade ja på och sen frågade jag kommer ni att köra några av de fantastiska låtarna från den första skivan Prettys for you? För då hade även den här märkliga skivan släppts. Inte den som kallas för Freakout Song som är, har släppts genom åren som är från Toronto festivalen 69 utan man hade hittat gamla mastertaper från The Whiskey 1969 och något pseudo-officiellt släpp gjordes, inte sanktionerat av bandmedlemmarna, men av skivbolaget, eller en del av skivbolaget. På en hel konsert, en halvtimme lång, från 1969 och den lyssnade jag och Ernie på något så in i helvete. Jag skulle ju vilja säga idag att det är en av mina favorit live -skivor. Jag kan vara enda ton, jag kan vara enda mellansnack, jag kan vara enda låt och jag tycker den är magnifik. Jag älskar ju verkligen första Alice Cooper skivan, Prettys for you, och det är en kärlek som har växt fram, det är ingenting man gör på första lyssning. Men eh, den är bättre live, det är bättre ljud på live än vad de hade i studion när de skapade den. Vilket är intressant såklart. Men låtarna där, 2D Muller, Change in Arranging, No Longer Empire, Den Osläppta, Nobody Likes Me, all, allt det där, det är bland det bästa musik jag vet i hela världen. Och jag frågade Alice, kommer vi att få höra någon av de låtarna? Till exempel "Tudie Muller eller BB Be on Mars, som är mina två låtar. Och han skrattade som fan och bara, då får du komma med i bandet för de där låtarna kan du nog bättre än jag. Hade jag bara inte varit 17 år lite snabbare så skulle jag fan sagt absolut! Vem ringer jag? <laughs> nu fattar jag inte det, jag skrattade bara och tyckte det var kul. Cool. Sen la man på och så gick man vidare i livet. Men det var ju kul att få ställt den frågan i alla fall. jag har faktiskt kvar det inslaget inspelat på en väldigt tafflig videokassett. Jag tror till och med jag la upp den intervjun på min YouTube-kanal. I alla fall den lille snoppen där jag pratar. Vilket ju är logiskt. Var är vi någonstans? Ja men så är vi ju där att det blev ingen turné. Och det var ju en extrem besvikelse. Och det som hände med Alice där, var ju att 93 spelade han in skivan, 94 släpptes den och 94 gick han i graven och sörjde i ett år. Det blev ingen turné, ingen brydde sig om honom. 95 så blev det lite turnéer, så en Sydamerika-turné. han körde lite gigs på Masters of Rock turnén. 96 lyckades han göra lite mer spelning. där började han med det här konceptet han har kört ganska hårt på sedan dess med att bli Lite mer som Kiss, lite mer av en novelty act. Och så kom man till Sverige 98 och det var första gången jag fick se honom på Karls Karlshamn Rockfestival. Eller hette den Sweden Rock då? Hur var det nu? 97 hette den Karlshamn Rock. 98 var väl första året den hette Sweden Rock kanske. Och då fick man ju jag fick en låtlista från himmelriket. Eftersom man körde Halo of Flies från 1971. Och vi fick då fyra låtar från Last Temptation From the Inside, första gången live som 79. Alltså det var ju magiskt. Och så fick vi He's Back. Den kan man ju prata lite om. Det är ju jävligt få människor i Sverige som tänker på det. Men när Alice körde He's Back 88, 91, 98, 2001. Den körde ju de varje gång han kom till Sverige, för det blev ju en hit här. Och varje gång han gjorde det, så var det unikt. 88 var det inte... Jo, det var ganska unikt redan 88. Det var ju första gången han var i Sverige sen 75. Och då körde han his Back, även om han inte körde den på turnén så körde han den som extra nummer i Stockholm, men bara i Stockholm. Men sen efter det, han slutade ju köra låtar från Constrictor ganska fort. Men han fortsatte, alltså tänk 98, han körde absolut ingen låt från Constrictor 98 någonstans i hela världen, förutom i Sverige. Där körde han his Back. 2001 på Brutal Planet turnén, som egentligen var den, den sista turnén som han verkligen gjorde på en ny platta. Där han körde skitmånga låtar och han gjorde en scenshow helt dedikerad till plattan. Det var väl den sista Welcome to My Nightmare turnén, kan man väl kalla det för. Um, där körde han He's Back, inte 2000 på premiären på Sweden Rock Festival, där, där var han faktiskt inte med, men på 2001 när han gjorde Monsters of the Millennium med Dio och Rat, så la han in det igen. En Constrictor-låt, 2001. Fatta om man sitter i Flagstaff Arizona och samlar Alice Cooper och han kommer och ska spela i Phoenix och bara “Men varför i helvete får hela, varför Sverige hela tiden?” En låt från Constrictor, det är ju hur jävla coolt som helst. Det, det kan jag fundera på länge. Nu senaste turnén, så blev den ju faktiskt, då, ble, då körde han den på nästan hela turnén. Det var ju en låt han la till. He's Back var väl inte med på den här senaste turnén från början utan den bara lades till efter några spelningar så det blev ytterligare en 80-talslåt för det var en väldigt 80-tals tung låtlista det vi fick i höstas. Riktigt roligt! Och, och någonting som sagt att ligga vaken över på nätterna. Men nej, någonstans där så vaknade jag ju till liv och 98 var jag jättelycklig, 2000 var jag som lyckligast. När Brutal Planet kom, jag tyckte plattan var bra absolut, men turnén och premiären på Sweden Rock, man, vi visste ju inga låtar. Internet fanns men inte på det sättet. Och eh, när vi stod på Sweden Rock, jag och Ernie, Jag minns så väl fortfarande att vi fick ju Guilty, eh, som var häftigt, men efter, ska vi säga, första halvtimmen var bra, halvtimme, Feed My Frankenstein var med, den var inte med 98. Och den blev jag glad för att höra. Det var ganska mycket nytt och det var några av hitsen. Och sen rullas det in på scenen en barnvagn och på den barnvagnen står det Betsy. Eller Betty. Och jag bara, det står ju Betty på barnvagnen, det är ju Dead Babies för fan. Och mycket riktigt, vi fick Dead Babies i 70-talsversionen, inte i 80-tals metalversionen som de körde 88. Och sen låt efter låt där fick vi Cardinal Dream från Love To Death-skivan. It's Hot Tonight från Lazen Witch. Alltså den låtlistan och den vansinnigt snygga showen och genomtänkta showen som faktiskt förändrades ganska fort efter det eftersom hela showen byggde ju på den här märkliga världen, Brutal Planet, planeten. Och inleddes av en läskig gubbe i en låda som var en controller och som blev Alice i slutet. Och hela giget slutade med en pianoversion av Ballad of Dwight Fry, eller en akustisk version av Ballad of Dwight Fry, där Alice kom ut och I gotta get out of here liksom, det var det som var grejen. Det tog de bort sen, jag tror de tog bort Alice som controller och sånt också har jag för mig. ja, det var jävligt coolt, jävligt genomtänkt, snygg show och uh, tyvärr den sista gången som det var det. Sen har det varit många coola shower genom åren. 2009 spelade han på Lisebergshallen och det var ju, det är ju den showen som verkligen var en nightmare. Han blev avrättad fyra gånger under spelningen där. Vilket han även skämtade om efter den fjärde gången, men där, där körde han ju, tog han ju fram alla gamla avrättningsmetoder. Jag tror den heter Theater of Death och han blir halshuggen, han blir hängd, han får en giftspruta och han körs i elektriska stolen. Så när han kommer ut efter fjärde gången så är han verkligen så här och den låtlistan var också helt magisk, tyvärr var inte bandet så bra där. Det var någonting med den trummisen, jag vet inte om det är samma trummis som nu, men han var ny då och han var inte så bra, han sackade tyckte jag, låtarna gick i halvfart. Bandet lät inte alls samspelt. Konserten var bra, jag tyckte det var kul när jag var där så, men jag lyssnade inte på inspelningen och sådär, för det behöver jag inte, utan jag är nöjd med att jag fick höra Nurse Rosetta en gång i livet liksom. Och sen har vi plöjt av honom några gånger sen dess och nu senast i Partille, var fan ligger Partille? Så fick vi faktiskt en låtlista som jag hade drömt om ett halvt liv för jag fick ju flera låtar från Trash, jag fick höra Bed of Nails äntligen. Vi fick, vad fick vi mer? Roses on White Lace från Raise Your fist and Yell. Och så petade han ju fram då My Stars från School's Out-plattan. Och det där är ju en sprängande spring punkt att fundera kring. Alice Cooper, bandet versus Alice Cooper, artisten. Och det där är också någonting som jag har sett. Men det är väl som med Kiss gissar jag, det där, originalet är alltid bäst och så vidare. Och det finns en poäng med det, men jag tycker samtidigt att Alice Cooper, bandet, för mig är det helt uppenbart att de brände alla sina skepp. För sista skivan de gjorde är ju sämre än Kiss Dynasty. som i är sista skivan original-Kiss gjorde, fast det är inte riktigt original-Kiss på skivan, bla bla bla. Men men Muscle of Love med Alice Cooper är ju en av skivorna jag lyssnar på allra minst av alla de, jag tycker ju den är okej. Okay. Uh, men jag skulle ju, jag lyssnar ju alla andra skivor fram till och med Brutal Planet, lyssnar jag hellre på än Muscle of Love. Alla andra skivor hellre än den. Efter Brutal Planet så tycker jag det har varit fläckvis okej okay, liksom, men uh, men i alla fall, så, så jag, jag, jag ser inte det som ett problem egentligen, utan jag fattar idén, jag fattar vad de byggde upp och jag fattar att det där kan inte hålla hur länge som helst. Man kan inte, det är lite som med Pink Floyd och andra artister som använder sig lite på, av namn på det sättet. Which One's Pink. Och jag, jag, jag ser det att de grävde sin egen grav redan från början för att de tänkte inte hela vägen fram. Och det gör man inte när man är 20 bast och dricker skitmycket sprit hela tiden. E och skriver bra låtar och spelar in plattor. Utan då lever man för nuet. När nuet plötsligt blir ett starkt ny med en massa pengar och managers och, och e egos och knark involverat. Då blir det ett jobbigt nu. Och det var ju uppenbart redan från början att bandet Alice Cooper kommer inte att ha en livslängd som är hur lång som helst. Det börjar väl redan, alltså eftersom de använde sig av Bob Esring som producent så, som skett fullständigt i vem som spelar på plattorna för, han, för honom var det plattan som var viktig, inte vem som spelade, vilket han ju har tagit med sig till alla andra band. Och när han började ersätta Glenn Baxton och lite så, eller fylla på med sina musiker som han visste levererade, som sen blev gitarrist i Alice Coopers band som artist. Det är väl klart att det, att det ställer till det och det är väl klart att man absolut är i all sin rätt att tycka att ja, men det var roligast när de var ett band. Och det köper jag, och det är ju där hela konceptet byggs. Men jag håller inte med, och det är skillnad. Jag, jag är helt för alla som tycker att eh, man bara kan lyssna på Alice Cooper fram till och med Mousel of Love, för att sen blev det någonting annat, för det blev det. Jag skulle ju egentligen helst, allra, allra helst skulle jag ju sett att Marillion bytte namn när Fish slutade. Inte för att, för mig så, så var inte Marillion synonymt med Fish, men jag var inte med från början. Men när man har någon, någonting som är så fruktansvärt starkt förknippat med en individ, så blir det lite jobbigt när den individen inte är med. Uh. Sen har det gått lite runt, det är klart att Marillion klarar sig ju bra ändå och så vidare, inte på samma sätt, men det var ju för att de förändrade vilken musik de ville skriva också. De fokuserar ju inte på att skriva fler Kaelis, och det tackar vi för. Men, jag vet inte vad Alice skulle kunna ha gjort, därför att det är väl självklart att heter man ett namn, oavsett om det är kill eller tjejnamn, så kommer någon i bandet att bli förknippad med det, och det är väldigt sällan basisten. Det får man ju ändå säga. Det är ju extremt sällan som det är basisten som gör flest intervjuer. Naturligtvis har vi Gene Simmons i Kiss som ett litet exempel på en basist som tar plats, och det finns ju fler. Men fundera lite på hur många soloskivor med John Deacon, basisten i ett av världens största band, Queen. Hur många soloskivor av honom har du hört? Och hur många intervjuförfrågningar har han fått senaste veckan, tror du? Egentligen, liksom. Det har, han har säkert fått många, det, det misstror jag inte, men det är ju av folk som vet. Skulle jag fråga de som säger att de tycker Queen är världens bästa band i, i min bekantskapskrets, så vet de ju inte. De, då är det ju Freddie Mercury och de där andra tre. I, i, viss, I viss mån kan de ju nämna Brian May, men det är faktiskt sällan det också. Och det är för att någon blir så förknippad med, med ett band eller med en tid eller någonting. Och det, det lider ju vi som Kiss-fans av också. Eh, att, ja men utan Ice Frehley hade Kiss inte existerat. Nej, absolut inte. Men de hade inte existerat på samma sätt utan Bruce Kulik heller. Och det fina är, och det här, det, det är väl, ja ska vi knyta ihop den här säcken av uh, irrationellt pladdrande. Det fina med det här är att man egentligen måste inte välja. Eller att man kan välja. Att Man måste inte tycka på ett visst sätt för det finns inga fakta oavsett vad någon tyckte om mitt Thin Lizzy tyckande. Det var jätteroligt. För vi vet ju alla att åsikter är objektiva. Att det, det finns ju ett, ett, ett facit på alla åsikterna. Och jag tyckte ju inte riktigt rätt om Thin Lizzy. Framförallt tyckte jag inte rätt om Black Rose-plattan. Om jag någonsin hör den jävla plattan en gång till i mitt liv så är det fan i mig tio dagar för tidigt. Jag ska aldrig lyssna på den, jag ska aldrig ägna den en tanke. Oh, Rätt retar jag säkert ut eh, Nej, det fina är att man behöver inte välja, man, eh, men man kan välja. Och man kan välja att skita i, och så kan man då bara, man kan vara skitlycklig över att jag tycker bara Alice Cooper är bra fram till och med Muscle of Love. Men så kommer det då en sån jävla besserwisser som jag, åh oh, shit, då gillar du också Pretty's for you-plattan? Nej. För det gör de fan aldrig, de här rättrogna. Det är aldrig någon som tycker Pretty's for you är bra, det är den skiva jag kan mest till. förutom Welcome to My Nightmare of Trash. Det är aldrig någon som bara, för då är det bara, nej det är för knepigt för mig, det, det, det ska helst vara uh, I, I'm 18 där, för den, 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 den jag kan sjunga med i den och det är rock'n'roll, det är viktigt att det är rock'n'roll. Nu gjorde jag ner någon dialekt här och det ber jag om ursäkt för men jag vet inte vilken det var så jag låter den vara osäker. Uh. men återigen, det, det är så hemskt roligt att vara rätt trogen. Jag satt i en, på en buss en gång med uh, sångaren Jay Smith som ni alla känner uh, till säkert. Han är, jag skulle inte säga att han är en vän men han är en gammal skolkamrat till mig. Han gick i min systers klass, eller är de lika gamla? Ja ah, det är någonstans, de är typ lika gamla och hon är tre år yngre än mig. Så jag har ju känt honom i en herrans massa år och eh, innan han blev känd artist och så, så spelade han i andra rockband här i stan och så vidare. Och en gång så satt vi på en buss ihop och, då pratade vi om Black Sabbath, och så sa han att han tyckte de blev dåliga när de började använda syntar. Så sa jag, va? Det var ju trådigt. Då är det ju bara två plattor du gillar. Va? Nej, sa han då. Så, jo, för ju, de, har ju, de har ju syntar, ja de har egentligen faktiskt lite syntljud redan på Paranoid i Planet Caravan, men framförallt så har de ju, ju tydliga syntar, eller keyboards, på Master of Reality. Nej, det är inte den jag menar! Nej? Är det Sabbath Bloody Sabbath då? Nej, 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 men vad fan, där är ju en låt byggd på syntar. Who are you? Det är bara syntar i den, det är ju inte en gitarr någonstans. Det, det han ville komma fram till, det var ju technical ecstasy som han tyckte var... Där började Sabbath gå ut för. Och det, alltså, jag fattar ju vad han menar, jag, jag vill ju bara reta honom lite. För det är lite samma där, jag gillar bara Alice Cooper i original. Ja, men då älskar du väl Easy Action? Nej, det är för flummigt. Ja, men vad fan gillar du då? Är det bara de där fyra plattorna som förvisso är fantastiska? Eller fem? Love it to death? Killer? School's baby Bidden's out Eller God's out. God's out. Babies, School's Ja, fem låtar, är det bara dem? Ja men absolut, gör det då. Men säg inte att det bara är originalsättningen du gillar, om du inte kan nynna på BB on Mars, för det där är fan, där har du facit, punkt, på vad, hur man är om man är rätt Alice Cooper-fan. Då kan man BB on Mars utan till Alla som inte kan den, ni har ingenting att komma med. Jag hade den som ringsignal i telefonen i många år. För er som då inte har hört BB Be on Mars, gå in och lyssna på Spotify. Och så hade jag tweakat volymen på den så att även, jag, jag, jag brukar inte ha så hög volym på mina ringsignaler och jag har aldrig några aviseringsljud. Men, jag ville, jag ville retas med folk som envisades med att ha Mambo number 5. eller den där jävla Beethoven som ingår i telefonen. Så jag drog på, jag tweakade upp volymen som fan på den och sen så hade jag BB Be on Mars. Gå in på Spotify efter ni har lyssnat på detta och lyssna på när den drar igång. Och tänk er när jag sitter på kontoret på jobb på bibblan, typ det måste ha 10 år sedan nu. Och helt plötsligt så då drar det här jävla ut igång. Jag tror jag har skrämt livet ur tre chefer, sex anställda och två prao-elever med den. <laughs> Alice Cooper, musiken man kan ha till mycket som vi brukar säga i branschen. Ja, nu har jag nu retat upp både en och annan idag, men det tyckte jag var roligt för jag tycker om Alice Cooper, jag tycker han, han är en... Vad är det jag brukar säga? Kiss är mitt DNA, Alice Cooper är min största idol och King Diamond är min ledstjärna. Det tycker jag är ganska fint, det tycker jag sammanfattar vem jag är, Lite grann. När jag, jag hade sån här meet and greet med Alice Cooper 2011, i London. Och jag hade redan på förhand, det var någon annan tjej som la ut på någon Alice Cooper forum att hon hade fått honom att skriva eh, en strof ur Love's a loaded gun, tror jag det var. En låt från Hey stupid plattan som hon hade tatuerat in och jag tänkte det är där var det coolaste jag varit med om. Men vad skulle han kunna skriva till mig? Och så kom jag på det här Steven was here, så jag hade förberett det, skulle du kunna tänka dig att? Och så gjorde han det. Och så sa jag, så tog jag upp min Pretty's for you skiva också, för jag hade med den och för signerad. Och han bara, nu ska du få höra en historia här. Och så berättade han en historia om att han precis hade varit i Sydamerika och spelat någonstans. Och då hade de varit ute på stan och då hade han gått in i en sån här begagnad skivaffär och hittat en back med typ 7-8 förseglade Pretty's for you. Och han hade köpt allihopa själv. Vad fan det där är bra, det är min pensionsförsäkring eller något sånt sa han. Och då berättar jag för honom att dels, att det är min favoritskiva, jag, jag älskar verkligen varenda ton på denna skivan, jag, jag förstår att du inte spelar någonting från den, men jag älskar den verkligen. Och jag tycker att alla låtarna är bra och mina två favoritlåtar är BB Be on Mars och Tudy Muller. Oh, jag har inte tänkt på henne på länge, säger han, för 2 Muller är alltså en tjej. Och så börjar han sjunga den. Och där sitter jag i katakomberna på Alexandra Palace där jag precis har sett Alice uh, live, han körde Clones, vilket var min höjdpunkt under konserten. Konserten gick på tv, vilket jag visste, så jag hade en polare i London som satt och spelade in den till mig så jag skulle få den på VHS. Och jag hade Meet and Greet och jag fick träffa Alice och jag fick berätta för honom att jag älskar Prettys for you. Och då sitter han och sjunger de två första raderna ur Tudy Muller för mig. Och det är väl första gången sedan 1969 som han sjunger de två raderna. Jag hade bandaren med mig den dagen, men så tänkte jag, ah, jag bryr mig inte om det, det går ju ändå på tv. Så tänkte jag, ska jag slå igång den när jag är nere och träffar honom? Ah, vad ska jag ha det till? Det är få grejer i min lilla obskyra värld av sällsamt odlade penséer som faktiskt gör mig Sånare än att jag inte hade bandaren igång i min vänstra bröstfricka När Alice Cooper sjöng två rader ur 2 Muller, för mig. Men han gjorde det i alla fall. Jag har foto på den. För hans eh, sån här ständiga assistent sprang runt och tog bilder, man fick ha med egen kamera. Och han tog, tog inte bara en bild när man posade, utan jag har tio bilder därifrån som tagna. Och då har jag den här, han håller upp Prettys for you, och det ser på läpparna ut som att han formar någonting åt låten och jag, jag vill att det ska vara så, så jag låter det vara det. Hm. Alice Cooper, denna magiker till människa. Jag hoppas att ni tyckte det här var värt att lyssna på, jag är roligt när jag pratade i alla fall, det blev lite kiss däremellan så att alla ni som inte har lyssnat på avsnittet, som fånny bara vill höra om kiss, ni får gå in och lyssna i efterhand då spola fram till de här små snuttarna av Kiss-information som ni kanske vill åt. Exakt hur det ska gå till att ni får veta var de är och att detta avsnittet faktiskt ändå nämnde Kiss, det, ni kan ju be någon, ni kan ju be någon annan lyssna igenom och skriva upp tidsangivelser eller, eller vad ni nu, vad ni nu känner för att göra. Det lägger inte jag mig det har inte jag med att göra faktiskt. Det här var som bekant femårsjubileet också. Nu har jag ju då osnutna lyssnare, bland annat en herre som heter Anders Krikelin som envisades som att ta en skärmdump på mina två första avsnitt. Jag var ju tydligen lite frekvent där i början Jag släppte ett avsnitt 26 april, det första avsnittet och sen det andra kom i början av maj. Så rent generellt, så här, ska vi vara riktigt tidstypiska så skulle ju då detta avsnittet släpps den 26 april. Men det, det finns två möjliga svar på varför det inte riktigt blev så. Det ena svaret är att, att jag inte visste om att det var den 26 april. Och det andra svaret är att jag hade fel på antalet svar. Så detta är femårsjubileet, det är alltså fem år. Fatta, vad hände för fem år sedan? Det var 2015 och det var rockmusik och jag drack kaffe ur roliga muggar och jag åt kinderägg och jag... Ja. Det var i princip samma nu som då. Det har egentligen inte hänt någonting. Jo, det har det. Eh, inte med mig fysiskt. Jo, jag har kanske växt. Eh, men det har ju onekligen hänt mycket. Vi har träffats allihopa på föreläsningar runt om och det har släppts bok och det har släppts tv-dokumentärer. Och det har släppts antikmagasin. Det, det, det har fan i mig hänt grejer. Den här lilla knorriga idén att jag skulle göra någon slags commentary track till Kiss filmer, som Kiss själva inte gjorde. Det blev ju någonting helt annat av detta. Och att jag fortfarande då sitter här, förvisso på utflykt idag, fem år senare och bara fortsätter med detta. Och uppenbarligen sinar inte varken mitt intresse för att göra det eller ert intresse för att lyssna. Ja herre Jesus. Det blev ju för övrigt som bekant ingen Sweden Rock i år. Eh, några av er har kanske uppmärksammat att eh, vissa konserter har blivit inställda så. Eh, men den 4 juni på eftermiddagen så kommer jag vara gäst i ett program i P4 Blekinge i två timmar om Sweden Rock för att de ville väl göra någonting i alla fall. Jag fick, fick förfrågan igår och det verkar som att det blir av två eller två och en halv timme direktsändning. Jag och så någon slags professor i sociologi ska prata Sweden Rock. Jag hoppas de vill prata väldigt mycket om låtlistor, jag hoppas de vill prata väldigt mycket om obskyra band från 70-talet som heter Cactus och som är det bästa jag har sett på Sweden Rock. Och jag hoppas att de vill prata väldigt mycket om listor i allmänhet. Men jag är väldigt smickrad över att ha blivit inbjuden till detta. Så jag hoppas att det blir av, men det kommer eventuellt... Nej, det kommer nog inte en ny podd innan. Men det kommer ju information i de sociala medierna. Och för er som inte har sociala medier och lyssnar på detta så, ja... Ni försöker er information annorstädes. Så är det. Jag ber att få tacka för fem år. Fem fantastiska år. Och alla muntra tillrop, alla nytillkomna lyssnare. Fan vad ni blir många! Det kommer såna så sent som igår. Jag har precis upptäckt din podd. Du har jättemånga avsnitt att lyssna igenom och jag är snart färdig. Men oj! Alltså, och det, ja. Gud vad många ni blir. Gud vad roligt det är. Samtidigt, oh, det, här, det här skulle jag vilja nämna. Jag vill inte glömma honom. Jag läste igår på Facebook att en man som heter Tommy Larsson har lämnat oss. Han har spelat med flera av mina vänner, jag tror han bodde uppe i Falköping. Han var en flitig lyssnare av podden och jag har pratat med honom massor av gånger på Messenger. Han har önskat tema och han har skrattat åt ordvitsar jag har dragit. Och han har lyssnat jättemycket och tackat mig för att jag gör podden och jag skulle vilja tacka honom för att han lyssnade. Han finns som sagt inte bland oss längre och jag kände inte honom, jag tänker inte göra sken av att det var en god vän eller någonting sånt, för det, det där är skenheligt. Men han var en god vän till många av mina vänner och han var väldigt förtjust i det jag gjorde och jag var naturligtvis förtjust i det han spelade, jag har sett honom live flera gånger. Så jag ber att få uttrycka en liten, en liten tanke till hans släkt och vänner, en liten hälsning från, från mig, Alex Bergdahl, till Tommy Larsson och tack för all musik du spelade och skrev och framförde för oss genom åren. Alla våra liv blev, blev bättre av att du fanns i det. Tack ska du ha Tommy. Och tack igen till alla er som lyssnar. Vi... Eh, vi har så roligt ihop och det, jag blir så glad varje gång som, som ni är med. Så tack så mycket för fem år. Och så kör vi 25 till nu när, när vi ändå har börjat. Så ja, en 25 år till, då är jag i 70-årsåldern sen så att då, då har jag nog tröttnat. Eller också har jag inte det. Och så kommer Partners in Crime volym 36. Det vet man aldrig. Nu tar vi paus. Vi åker hem från utflykten, vi packar upp våra medhavda mackor som blir över och äter upp dem och så sköljer vi ut kaffekoppen och så viker vi in liggunderlaget i garderoben så får vi se när vi går ut på utflykt nästa gång. Jag vet inte när det blir. Det kanske blir nästa avsnitt, fast det tror jag inte för nästa gång blir det säkert kiss. Men, men så vet ni det. Att nu är vi hemma igen och nästa gång jag kan nästan garantera i alla fall, att då ses vi i havet. God afton.